Var det god? Vad händer nu, Elis? Lille taffen. Kanske inte. Kom Sol. Som en cikada med. Det står där 5. Men det var ingen efterrätt där. Lite höger eller? Jag vet inte riktigt, det är lite mycket. Ja. Det är det. Ça température ou quoi? Det gör inte så mycket ihop. Va? Jag vet inte. För den är att gå lite. Kom där Solis. Så, sänk disk. Ja, det är också en sån viftevift. Får trötta tjejer. Vad är det? Här kommer Dragonflies. Comment ça dit en français? Libellule. Libellule. In English, dragonfly. Yes, libellule. Libellule. In Swedish, trollslända. Comment vous dites? Trollslända. Ok. Don't call me woman. I'm a table. Merci beaucoup, mademoiselle. Merci. Bonnes vacances. Merci. Bonne journée. Bonne journée. In force, don't check the track, okay? Because it's smaller. Donc 15, 30, 50, voilà, parfait. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Och idag, vad blev det till efterrätt? Vad var det i den då? Choklad hela vägen.
molnen är jätten. Väldigt molnigt så man ser inte toppen på den. Det är lite tråkigt att cykla upp om man inte ser något när man kommer upp här. Ett mysigt litet centrum är det då. Ganska mycket uteserveringar och väldigt cykelinriktat. Väldigt mycket turistbutiker och så vidare. Det är många som kommer hit bara just för att cykla upp för Menton. Mycket minnesgrejer och ska visa att man har klarat av det. Jag tar en träning överallt. Det är häftigt. Här är de grova och korta. Jag antar att man beskrivit dem på det viset. Camping Lamenec. Där bor vi nu. Tror jag har fått en ny kompis. En av de franska farbröderna som bor där. Med hästar. Hej hästarna. Ja, det var gott för den. Var du? Ja, nej, det blir det inte mer. Mobbar mig för mina badbyxor. Jag kan filma dig. Badbyxor, ge mig kameran. Du får se hur snygga ni är. Så, får du visa dina tjusiga badbyxor. Det var det min fru pratade om. Jag hade ingen aning om det. Det var väl en ny stil kanske. Elaka människor. Ja. Gå och lägg. Laga middag eller något. Blanda ihop mina badbyxor med morfars cykelbyxor. Jag vet inte jag. Nej, för min privat. Ja, vi lägger ut en privatfilm på nätet. Det tror jag inte. Ska du låna en handduk och hänga de där badbyxorna eller? Nej, det går det bra så här. Typ bara med titta på filmen som det ser ut. Det är uppenbart. Undrar vad alla andra tänkte komma in där. Ja, det är därför de tittar så. Det fattar inte jag. Nej, det är svårt att veta vilket håll man ska baklänna. Är det hundarna välkomna på restaurangen? Får de egen vattensskål? Ja, de får säkert beställa mat också om de vill. Ska vi åka hem snart? Nej. Eller? Flytta camping. Vi ska köpa campingen. Antingen det eller flytta camping. Ja, vi köper. Vi kan ju inte flytta vädret på berget. Då får vi flytta in. Det kanske egentligen var mammans. Ursäkta. Den är för söt för dig. Var den god? Och det var inte grädde, det var champagne. Var det champinjon? Med kola på. Och en riktig fondant. Vad händer där, Elis? Va? Va? 5-30 grader. Ja, ganska perfekt. Pizza. Och Lisa har pizza på huvudet. Det enda stället jag får plats på just nu för i magen så är det ytterligare en halv pizza och chokladfondant och 2 stora med
Klicka med Chantilly. Det är så. Nu är det fina väder på vägen. Där ser man toppen där uppe igen. Hoppas det står så, för imorgon tänker jag göra ett försök på att komma upp. Eller jag. Vi får se. Så är vi på väg upp för, eller mot Mont Ventoux nu. Första gången på 2,5 år sedan jag blev hjärtsjuk. Ska vi se hur det blir idag. Men vi tar som det kommer. Förhoppningsvis funkar det bra. Häng med. Vi bor på en camping precis i utkanten av Bédoin nu. Så först så måste vi trampa in till Bédoin här när man svänger upp mot berget. Det är fantastiskt väder idag. Igår såg man inte toppen för det var så molnigt. Men då ser du allt. För ett par hundra år sedan så var det en lord som ägde berget. Han bestämde sig för att ge berget invånarna i Bédoin. Skulle njuta av det då och göra sättningen i framtiden. Så numera är det invånarna i Bédoin som äger berget. Det får man ju säga, det har de förvaltat bra. Hela byn livnär sig på sätt och vis. På berget och allt som kommer därifrån. Vi ska ta det lite lugnt idag. Och försöka hålla ner pulsen. Vi kan fram på utan att lägga ner sin kurva. Men jag kommer där. Här uppe är det. Fantastiskt. Längst upp på toppen så är det ingen växling. Bara kalksten. Ibland i rätt ljus så ser det ut som att det är snö där uppe. Det är helt vitt. Nu kör vi. Första biten här nere då slingrar det sig fram av vinodlingen. Och nu kommer det upp en liten bit så åker vi in i skogen. Den är ganska länge i skogen. Det är väldigt fint. Det är skönt och lite svalare där också. Innan man kommer upp i månadskapet. Här nere går det bra. Här nere kan man inte inbilla sig att man är hyfsat tränad. Inte mer än några procent. Ungefär så. Det är väldigt, väldigt fint. Där uppe är det. Så blir det mindre äventyrlig resan in i Paris. Det var lite överkant. Et comme que tu veux nous courant, Jo. Men tänk att man är här igen. Det kunde ingen tro. Det är första läkaren. När de visste vad det var. Han sa att det kommer aldrig att bli bättre. Det kommer bara att bli sämre. Det är skönt att han hade fel. Värsta att här är platt. Jämfört med snart. Men det tar vi då. Luktar inte. Och det är det inte. Ja, det är helt galna vyer. Tänk att den kan bo så här. Fantastiskt. Om det inte vore för alla cyklister va. Chalet Reynard 11. Le Mont Ventoux 17. Det låter inte så långt. Typ. Men allt vi säger bara 11-12. Den är inte helt gratis. Vi ska vi sluta på resan. Men först ska vi träna så vi kan. Öppet stod det. Det var ju skönt. Det värsta är att jag har inga bananer med. Det var slut. Ja, men lyckliga de. De har redan varit på vänt. De kanske ska köra 3 på en då. Då är de inte så lyckliga i slutet ändå. Det finns ju
lite olika utmaningar. Det finns ju 3 olika vägar att gå. Det heter Lassingley eller något sånt där. Om man tar alla 3 samma dag. Det är lite av en prestation. Men så finns det faktiskt en grusväg också. Typ en mountainbikeväg upp. Den kommer inte ihåg vad det heter, men det är väl ultimata att köra den också samma dag. Men då är en lite speciell. Det kan inte bli en viktig i varje fall. Förra gången när jag var sjuk och körde upp här, då var det jag och en kille som vägde minst 200. Sen tävlade om sista platsen. Och jag kommer faktiskt inte ihåg vem som vann, men jag var så ledsen i slutet så jag vet inte. Men han var stark. Och stark som en buffel. En sak för dem som väger 50 kilo framåt. Och 200. Fittiga grisen, det är inte gratis. Det är som de som kommer sist i Vasaloppet. De har fått slita. Och som kommer först, de har knappt hunnit starta. Nu är de i mål. Jag sätter ett långt idag. Man njuter av att vi är här. Det värsta med cyklar, med tränar alls, det är att efter en stund då blir de så förtvivlat dum i huvudet. Den hittar inte orden. Man kan inte räkna. Det är inte bra. Jag satt och tänkte på en historia här för var med om för 5 år sedan. Men jag hittar inte orden. Comeback. Vad fanken heter det på svenska? Ja, vi får ta det på engelska. Jag cyklade för 5 år sedan så träffade jag på en tandläkare från Storbritannien. Han var precis i pensionsålder. Han hade cyklat här ytterligare 3 år tidigare. Men då hade han bromsat på sig lite mer för det är fort gjort. Det går fort. Jag tror att den är större. De är åka och prata med honom. Och det kanske är helt fel. Ja, oavsett. Han hade bromsat på sig för mycket så fälgen blev varm och hjulet exploderade. Fälgen och däcket exploderade. Så han får ut i spenaten. Han gick sönder på alla håll och kanter. Så han var tillbaka. Då hade han rehabat i 3 år. Jag skiljer sig så från vanliga klättringar. Kör i skogen. Inga serpentin. Slingrar sig upp. Nackdelen är möjligen att det inte är några svängar att vila sig. I serpentinen och ploppar ut i svängar. Och jag målade liksom bara på. Men jag ska inte klaga. Jag är glad för att ni kan. Men alltid kan tänka, det går tryggt. Varför den gjort? För att den kan. Den dagen den inte kan. Det är inte så roligt längre. Vad dumt att den inte har en banan med sig. Det hade ju varit något. Det kanske finns där uppe förresten. Det kanske finns på Chalet Renard. Vi kan ju kolla. Det sjuka är att det är ganska bra vatt faktiskt. Den går upp och ner mellan 200 och 300. Men den är ju tung som en fullastad ostingefarare. Så att det går inte fort. Det kommer ju dra ut på tiden. Oj. Ja, en kan ta och berätta lite om det där hjärtat då. Det var ju... Ja. Jag tog andra covid-dosen för knappt 3 år sedan. Så åkte jag ner hit för att cykla. Och på vägen ner så kände jag att det var något som var lite knepigt. Jag hade några dubbelslag i bröstet i den. Men det stillade sig.
Så vi kom ner och det var inte riktigt vältränande, men det är svårt att vara här utan att cykla. Jag skulle bara känna lite på det. Så jag började trampa upp från campingen. Och jag var väl nätt och jämnt i skogen, så kändes det knepigt. Jag gick trögt. Det var jobbigt. Det var det som kändes. Men ibland har ni trötta ben, så tänker jag att det kanske kommer sig. Men fortsatte. Och det gick långsammare och långsammare. Men det gick. Och för första gången någonsin så var jag tvungen att stanna på vägen upp. Jag stannade i skogen. Jag stannade vid Kjell Reinhardt. Jag bara försökte hitta andan. Småpratade lite med Tom Simpson som ligger där uppe. Eller ja, Sten här uppe. Han dog i slutet på 60-talet. Men han hade ju knerikat. Det hade ju inte jag. Om inte covid-vaccin räknas. Så efter mycket om och men och nästan dubbla tiden mot normalt. Jag kom upp på toppen. Ja, där uppe var det ju helt kaos i huvudet på bröstet. Jag kan inte sitta upp. Så nu var det uppe 20 minuter, halvtimme annat. Innan jag överhuvudtaget hade hittat energi för att rulla ner för. Jag så kom jag ner. Semestern tog upp. Trodde bara att den hade en ruskigt dålig dag. Det gick en vecka eller något. Jag kom ner till Medelhavet och Pyrenéerna i södra hörnet där. Av Frankrike, Spanien. Jag tog ett par turer där nere. Jag var lasset där. Det gick tryggt. Men så länge ni inte hade några jämföra med så var det ändå acceptabelt. Jag blev uppkört av allt alla. Ändå skönt att cykla i bergen. Det var inga stora backar. Sen började jag åka norröver. Men det började hoppa och slå i bröstet. Kände det tydligt mycket. Då kom vi upp till våra vänner utanför Paris. Det första som vi fick reda på när vi kom dit och träffade var att mina värdinna hade samhällsgrepp. Men i Frankrike. Där hade hennes läkare sagt på en gång att han hade undrat om jag tagit andra covid. Jo då. Det var nog orsaken. Det hade drabbat en hel del. Så då började han lägga ihop ett och ett. Jag tog det lugnt, så långt det gick. Jag hade ett besök kvar. Jag skulle till Disneyland, Euro Disney eller vad det heter. Alla teckengubbar. Så där var vi. Men då var jag krokig. Då gick jag mest och höll koll på alla hjärtstartare och låg. Jag började bli lite nervös också när jag hade hört från att det var farligt. Så när jag var färdig där så trummade vi direkt hem. Tänkte det att var det bara lugnt så borde vi kunna komma hem till svensk sjukvård. Det känns ju ändå bättre när jag kan språket. Trodde jag. Men vi pratade med akuten på vägen där med bilen så sa de att nej, du får inte köra. Att det är så lite direkt. Så vi körde direkt till akuten i Skövde. Och där såg de att jag hade förhöjda troponinnivåer. Jag vill inte förklara att så. De var inte jättehöga, men de var förhöjda. De la in mig direkt. Och jag prova. Och där gjorde de lite prover, ett ultraljud. Så kom det några läkare som inte fattade vad jag sa. Och kör. Och jag fattade inte vad han sa. Han sa att det var ingen fel på mig. Jag sa att det stämmer ju inte. Jag känner ju att det är fel. Jag var jättetrött. Hej då. Det var nog bara lite stress.
Jag sa samma sak till underläkaren som var med. Nej, jag sa att det var inga fara. Jag undrade hur jag skulle bete mig. Så jag fick hjärtmedicin och betapret. Nej, inte betapret. Betablockare. Och så skickade de hem mig. Så jag levde som vanligt. Träna som vanligt. Och jag var ju så vissen, så jag orkade inte protestera mera. Men jag fick åka hem. Och när jag väl kom hem så det var ju slagen. Jag prövade att träna några gånger, men det gick ju inte. Jag var ett par minuter och sen så jag ihop. Och jag följde botten till bussen var den 300 meter ungefär. Svag uppåsbacke. Jag gick in med och sen fick jag hem och lägga sig så en timme. Så rött var en. Så det höll det på. Inte vårdcentralen. De sa att den hade fått det bästa medicinen som fanns, så det var inga problem. Men det sa de några gånger. Jag fortsatte. De vägrade skicka mig till Skövde. Och Skövde sa att jag skulle åka till vårdcentralen. Men så hade jag tur. Den vanliga läkaren hade semester. Så jag träffade någon hyrläkare eller vad det var. Han sa att det här är ju mediciner för gamla. Det funkar inte på dig. Han satt ut det. Fick ju pröva det. Och det blev lite bättre. Hjärtat var fortfarande skräp. Men jag fick lite ork tillbaka. Jag fortsatte att försöka komma in. Och till slut så fick jag en tid i Skövde igen. Då fick jag träffa en riktig kardiolog. Han sa som det var. Han hade gått igenom min journal. Han begrep inte att de hade skrivit ut mig. Och det var glasklart att jag hade en hjärtmuskelinflammation. Att han läkaren, överläkaren, som jag hade haft då, han fick inte vara kvar just längre. Han hade gjort flera dumheter. Så det var ju alltid nytta. Men det visade sig sen då. De undersökte att det hade blivit värre. Jag hade fått fel råd och fel medicin. Bonjour. Så jag hade ju fått en perikarditis. Inflammation i hjärtsäcken också. Kanske har fått en dålig, vet inte jag. Men det hade i alla fall blivit sämre. Han sa det läkaren att med den skadan som jag har så kan de inte ablarera. Då bränner man nervbanorna i hjärtat för att få det att studsa rätt igen. Det var för farligt. Det kanske man skulle göra ifall det blev mycket sämre. Och helt enkelt var fullständigt dysfunktionell. Men inte i nuläget. Och jag kunde inte förvänta mig att det någonsin skulle bli bättre. Han sa att det kommer att bli värre ju äldre du blir. Och så var det med det. Hopp. Jag fick i alla fall medicin. Jag prövade några olika mediciner några månader. Till slut hittade vi en som var tog bort det värsta. Och den har jag nu. Isotin retardon var någon som undrar. Men jag fick också åka in och göra ett belastningsprov. Man cykla. Jag sa läkaren att det såg ganska bra ut prestandamässigt ändå. Han hade en teori om att om man fortsätter att träna lagom, vad nu det är, då kunde det hända att parasympatiska tog över stressresponsen som blir när hjärtat pinnar på. Så det är det han har gjort i några år. Eller ja, 1,5 år eller vad. Jävla brant. Och det har gått framåt och bakåt. Det har gått någon månad. Så är det bara klapparna som fan kunde bröstet. Nu har jag fått vara ställ ett tag. Men så har jag börjat om igen. Så det blir likadant. Jag håller på så där. Den sista gången nu. Det är ungefär
ett halvår eller lite drygt nu. Har det funkat. En hitta rätt träningsdos. Sen går upp och ger på lite över bekvämzonen. Komfortzonen eller vad det heter. Men då blir det lite stress i hjärtat ett par dagar. Och så spelar det sig. Så kan man lägga där ett tag, vecka eller två. Sen så gör man om det. Så har man höjt prestationen stegvis. Höjt belastningen stegvis. Och prestationen har gått hand i hand. Det verkar som det funkar. Jag har fortfarande alla extra slag. Men de är inte så jobbiga, de är inte så hårda. Tittar de på EKG så ser de känner den efter om det är lugnt och stilla runt så känner man dem. Men som det är nu så känner jag inget. Nu är det bara att trampa. Sen är man inte tillbaka i form. Men bara att kunna är ju en välsignelse. Jag blir liggande på soffan inte roligt. Så det är vad vi är nu. Jag drar sitt hjärta men det funkar ändå. Och vi kan cykla uppför. Och det är fantastiskt. Och det är av ordspråket för att jag kan. Men jobbigt det spelar ingen större roll. Det har varit så väldigt mycket värre. Jag har varit fullt upp bara med att promenera. Det är mycket som har varit ganska meningslöst stundtals. Så det här är det. Här är vi bokstavligen talat på väg upp i himlen. Det är fantastiskt. Kan man säga. Åh, vad skönt. Kjell Renard. Det är klart. En banan hade ju rättat till lite. Oj. Ali. En banan. Det hade ju gjort sitt. Så jag hittar några bananer kanske. Vi får kika. For sure. Une banane. On n'a pas de banane. No banana. On a des barres comme ça. Pain racine. Dans le raisin, ok. Oui. Voilà, merci. Merci. Bonne journée. À vous aussi. De hade inga bananer. Det var märkligt på cykelstället. Men de hade pain racine. Och ja, det är inte så illa det heller. Men sen vi fixar de sista kilometerna med den i tanken. Check den vyn. Det är inte så illa. Upp där fortsätter berget. Det här är en legendarisk plats. Känner Renard. Här skulle jag vilja stå och titta när touren kommer ett år. Det hade varit något. Där startar Lambon igång. Just det, vad det låter. Betalar alltså med pengar om du får ljuddämpare på köpet. Porschen hördes faktiskt inte bredvid. Men den var snygg. Inte som en Bianchi, men den var snygg. Dörrarna går bort. Det var det. Det var väl bara att vappa på de sista metrarna. Nu kommer vi snart upp till månlandskapet. Det betyder det. Oj, vad de körde. Just goda bättre. Tänk att den har kört på det viset. Ja, det var galet. Men det var då. Och märkligt vad rätt lätt det gick nu.
med lite russinbulle i tanken. Kanske får ha det och bananer i fortsättningen. Anything more than this, it would be to push my luck. I guess it's in my nature to give up, I don't give up. It's not an ordinary fever. There is a kind that never ends. I was scared of all. You had already let go. I went too long and let it happen, baby. Sometimes you just need a friend. I was put a lonely feeling, maybe in time you will understand. I was not what you wanted. You were trapped in someday. Det kan gå så tungt upp för att vara så lätt nerför. Jag ser sen när vi åker nerför hur fort det går. Det är en skillnad. How can you go on like this, knowing what you know now? Just another sign I've missed. No time to apologize, but nobody wants to be human anymore. Yet nobody wants to be alone. In the blink of an eye, and you're caught between the devil and the deep blue sea. I went too long and let it happen, baby. Sometimes you just need a friend. I was put a lonely feeling, maybe in time you will understand. I was not what you wanted. You were trapped in someday. I kept your motor running, and no one saw it coming. Peace and heartache. Peace and heartache. This made me causing trouble. I should've just let you in instead of this making trouble. I could've just let you in. I'm a mess, so I just called you up. Härligt. Spit it out and wait to get you up. When the curtain falls, just take a bow. Wanna love, but I don't know how. I was not what you wanted. I'm a mess, so I just called you up. You were trapped in someday. Spit it out and wait to get you up. I kept your motor running. When the curtain falls, just take a bow. And no one saw it coming. Peace and heartache. Peace and heartache. Instead of me causing trouble, I should've just let you in instead of this making trouble. I could've just let you in. Aj, aj, aj. Det gick faktiskt. Det gick. Och det var inte för jävligt. Visst var det tungt här och där. Men det ska det ju vara, cykla som bock. Efter omständigheterna så. Fantastiskt. Det gick. Vet ni det? Det är andra som har fått skiten.
inte allt han vet. Men det är det landet de inte vet. Nästa år kanske vi kan pröva alla 3 på en dag. Om vi har tur och fortsätta. Nu är det bara nerför kvar. Jävla tid. Det var jättekul. Ja. Det går mycket fortare ner från upp. Ja, men den är ju bra att köra ner för det här. Det är inga sådana, det är bara uppe i serpentiner. Det är inga sådana där vårdliga serpentiner. Idag så cyklar jag upp en tå. Och det gick bra. Så där firar vi med en bra grill ikväll. Fler och färsk örtkorv. Jenny, bra. Och mamma firar med lite cider. Det var ju bra.
Ja, nej, men vänta ett tag, vi backar runt här. Men- Här står det då 2,6 meter. Husbilen är 2,77.